jag spelar en tjej som heter Joy. Som har flyttat till Thailand tillsammans med sin mamma och lilla syster. Och hon är i stort sett den som får ta hand om familjen och se så att allting fungerar. De träffar en kille som heter Fong och de blir kära. I sent you letters. Drawings. Did you get them? Ja, när jag inte jobbar så går jag i skolan. Och sen så efter jag spelat in så brukar jag också sätta mig ner och plugga så att jag ska hinna ikapp allting. Men jag har inte en vanlig skola utan jag går med något som heter Sofia Distans. Så är som att man sitter och mejlar till lärarna alla uppgifter. Man får inte så här glömma bort sig och vara för mycket med kompisar. Utan det gäller att vara, ja, ha koll på plugget. Manusförfattarens dotter. Och hon kommer spela min lilla syster som heter Vinta. Jag saknar. Och när jag är där i skolan i Thailand då saknar jag hela den svenska skolan. Mitt namn är Adam Kremla och jag jobbar här på 30 grader februari som tolk. Det innebär att jag hjälper till med, som jag gör nu då, med skådisar som kanske inte förstår helt och hållet engelska och försöker översätta och medla emellan. Och även kolla igenom, följa med i skriptet på manuset på svenska. En rollfigur som heter A. Hon spelar då en ladyboy som vi kallar i Thailand, en travestit, som då förälskar sig i en svensk kille. Hon har då flyttat hemifrån ganska tidigt och försökt att klara sig själv och samtidigt försöker hon bevisa någonting för familjen och vinna att de ska acceptera henne. Hon tycker att svenskarna är jättegulliga och hela teamet tillsammans då är jättegulliga.